och få en ordentlig bakgrund till det här. Det bästa sättet att beskriva vår strategi är nämligen att titta på vad som har lett oss fram till det här, vad som är drivkrafterna bakom det. Och det vi kan konstatera är att världen har blivit ett gigantiskt nätverk. Det spelar ingen roll om vi tittar på oss själva utifrån hur vi som konsumenter delar information, Facebook eller Twitter eller LinkedIn, och hur vi deltar och i att dela information med varandra. Eller om man tittar på det fallet med den stora jordbävnings- och tsunamikatastrofen i Japan 2011 till exempel, hur faktiskt hela världen blir beroende av den här Twitter-informationsspridningen, och nyhetsmedierna själva använder det här som en väldigt stor del av flödet snarare än deras egna korrespondenter. Så att utan tvekan kan vi konstatera det här. Utvecklingen har gått oerhört snabbt och vi har alla blivit vana vid begrepp som att vi följer olika individer och intressanta ämnen. Och det har också blivit ett väldigt effektivt sätt att då skapa nätverk och skapa helt enkelt kopplingar mellan individer och människor och tvärs över världen och inom olika ämnesområden. Men det här förändrar ju också bilden hos våra kunder. De lever ju i den här världen och de ser den här förändringen och de förväntar sig naturligtvis att ni och vi som företag kan reagera snabbare och anpassa sig efter det här och ha en mer personlig tjänsteleverans. Och även leverera helt enkelt liksom en bättre upplevelse. Eftersom de själva är så uppkopplade och man som konsument idag så är det ju självklart att man liksom har koll på prisjämförelser och inte minst kanske kvalitetssidan, att man vill veta. Även om du har någon kompis som har köpt en tjänst och något annat, så kan du alltid hitta någon på nätet som kan ge en omdömen och så vidare. Och självklart så måste ju företag och vi alla liksom också ta till oss av det här och utnyttja det. Man kan säga att å ena sidan så har vi ju pratat om förändringstakt i decennier och hur viktigt det är för konkurrenskraften. Det har alltid varit centralt. Och vi pratar också om att hastigheten och informationsspridning faktiskt eldar på förändringstakten i världen i allra högsta grad. Så att det är ett samspel här. Det som har hänt det senaste är egentligen att förändringstakten har ökat så, har accelererat så mycket att företagen faktiskt lite grann har hamnat på efterkälken. Om man tittar historiskt så har ju tekniken sedan slutet av 1800-talet möjliggjort att vi kommunicerar allt snabbare. Och det vet vi om och det brukar man ofta prata om. Det man kanske inte pratar så mycket om är ju konsekvenserna av det utifrån ett produktivitetssammanhang. Som Niklas visade i introduktionen där så pratade han om den här som man kallade semlan till slut, tror jag. Vilket var en bild där produktivitet och social och insights låg på toppen. Microsofts produktivitetsstrategi hänger numera väldigt intimt samman med social. Det vill säga social blir bara en del av det, kan man säga. Men det blir en väldigt viktig del. Och som sagt, utvecklingstakten det sista har varit så oerhört snabb att det har hänt någonting här. Jack Welch är ju en av många som har varit en sån här change agent i allra högsta grad och alltid haft ett ledarskap som har varit kretsat kring förändring. Och ni som kan er historia kring GE är ju att han har en lång bakgrund inom all lean-metodologi och så vidare som har varit. Men han sa det att om förändringstakten på utsidan överskrider den på insidan så är slutet nära. Och det sammanfattar väldigt väl det här behovet av att vi ständigt förändrar oss. Så insikten finns där hos alla. Och alla i det här rummet och hos alla företag och företagsledningar att förändringar är nödvändiga för att vi ska konkurrera. Frågan är däremot hur det är ställt med våran struktur. Hur är företagen egentligen byggda? Är de byggda för förändring? Eller är de inte det? Viljan finns att förändra. Insikten att vi måste förändra oss finns där. Men det finns faktiskt en stor utmaning i grundstrukturen och i den kulturen som finns inom företagen. Som är sprungna ur den tiden när företagen byggdes, där man hade mycket rutin med sitt arbete som man skulle utföra under stor kontroll. Och det fanns ett rätt sätt att göra det på. Och det handlade bara om att hela tiden försöka nå det här i så stor utsträckning som möjligt. Och
ett sätt att tydligt visa detta. För det är det här perspektivet som jag försökte komma till med den här utläggningen om historiska sätt att kommunicera och hur information sprids. Det är att om man tar en studie som har gjorts där man tittar på icke-rutinmässigt arbete och hur det har förändrats över tiden sedan början på 1900-talet fram till 2010, så har det ökat med 25%. Men som ni ser så är redan nu 2014, men vi är på väg upp mot en förändring där vi pratar om 40% mer icke-rutinmässigt arbete. Och då måste man fråga sig om vår grundstruktur och våra hierarkiska organisationer är tillsatta för egentligen att motverka förändring. För det kan man ju se det som när man pratar om att man ska kontrollera människor och individer, att de gör precis det som lathunden säger att de ska göra och ingenting annat. Medan vi i själva verket behöver en helt annan grundstruktur, en grundkultur som faktiskt då befrämjar kreativitet och är mycket mer snabbrörlig och individer som tar egna beslut. Så låt oss titta på det lite mer i detalj. Därför att självklart är det så att det fortfarande finns ett stort behov av att kontrollera till exempel en kostnadsstruktur inom ett bolag. Även om vi säkert många av oss skulle kunna tycka det var trevligt, jag också en bakgrund som säljare, om vi hade fullständigt fri TNI och kunde så att säga ständigt bjuda på bästa champagne till våra kunder utan någon brydde sig. Men självklart finns det kostnader och vissa saker som måste kontrolleras, och de kan bara kontrolleras utifrån ett ledningsperspektiv. Det kan liksom inte vara en som individ fatta. Men väldigt många beslut behöver absolut inte fattas på det sättet och behöver inte kontrolleras på det sättet, utan det skapar bara en bromsande kultur. Istället för att man då har en förutsättningar att kunna kommunicera i en nätverksform. Och där inte, det finns inget som hindrar naturligtvis idag människor att ta kontakt tvärs över olika organisatoriska silon. Men frågan är, uppmuntras man att göra det? Vad är drivkraften att göra det? Kontra liksom att hela tiden försöka arbeta på det sätt som man har gjort och prata med sin chef och eskalera och så vidare. Och det är det här som är det som håller på att hända nu, som är bakomliggande drivkrafter för den här sociala trenden även på företagssidan. Om man då tittar på lyckosamma implementationer vad gäller Enterprise Social. Vad kännetecknar dem? Och då visade det sig att det till 80% handlar just om att förändra organisationskulturen. Och bara till 20% handlar om teknisk implementation. Och den här 80-20-regeln gäller dessvärre också då om man tittar på misslyckanden, att 80% av företagen misslyckas med sin implementation av Enterprise Social just för att man har fel. Man går in med fel förväntningar och missar den här biten vad gäller organisationsförändringen då. Så därför så, för att kunna då som sagt knyta ihop säcken så småningom, vad är Microsofts vision och strategi kring Enterprise Social, så måste vi börja med att koncentrera oss här kring företagskulturen och hur man ser på det. För det vi sa här egentligen var ju det att vi ser att vi behöver förändra oss och i allt snabbare takt. Så hur skapar vi då en sån här lyhörd organisation som snabbt kan respondera på förändringar i vår omvärld? Och vad är kännetecknande för de företag som har lyckats med det här? Vad har de gjort och vad är det för saker som skiljer ut dem egentligen från mängden då? Och då kan man se fyra ganska tydliga förändringsområden som helt ligger i linje med alla de här som har lyckats på ett bättre sätt. Och det ena är att man har balanserat från den hierarkiska strukturen till en mer nätverksbaserad struktur. Och där det är att man helt enkelt uppmuntrar det och man belönar det och man visar att det är på det här sättet som vi måste fungera. Och ett typexempel är ju så att säga det här helpcentret som man ofta pratar om, och kontaktcenter, någon som jobbar som en agent där och tar emot samtal. Och vi har alla varit med om upplevelsen, inte minst kanske med teleoperatörer när man har ringt in. På den gamla, jag vet inte, för några år som i fall så fanns ju en tydlig uppdelning med fastnät, mobilnät och bredband till exempel. Och så ringde man in till, ingen nämnd, ingen glömd, men någon av de stora operatörerna till deras fastnätssida och hade en fråga som kanske då berörde både och, eller det fanns beröringspunkter.
Och det var fullständigt vattentäta skott och silon emellan. Och det fanns ingen möjlighet för någon i den ena, så att säga, supportsidan där att koppla över eller ha någon kommunikation parallellt då med den andra delen av verksamheten. Och egentligen är ju inte det så svårt att åstadkomma, men det ligger inte i kulturen, utan det är den här hierarkiska strukturen som styr då. Så det kännetecknar de som har lyckats, att de ser det här nätverket då. Och då kan man ju fråga sig, vad har det då med Microsofts vision att göra, och vad har det med Yammer att göra? Jo, det är att utgångspunkten för Yammer som en tjänst inom det här området har just varit detta. Hur gör vi det möjligt för företag att arbeta som nätverk? Och det ligger i hela designen, hela tänket. Det finns inget annat som är utgångspunkten för det, som att man utgår från speciella lagringsenheter eller speciella organisationsstrukturer eller någonting annat. Utan det är just det, hur möjliggör vi effektivt nätverkande mellan individer där vi kopplar information och personer på ett effektivt sätt. Den andra delen är att gå från det här kontrollerandet till ett mer självständiga individer med befogenheter. Och det handlar ju om det här som jag pratade om tidigare, då, att man inser att vissa beslut ska fattas mycket närmare där konsekvenserna av beslutet finns, och skapa förutsättningar för det. Och här finns idag lite inbyggda konflikter i många bolag. Man pratar om förändring, man pratar om att ni ska ta mer initiativ och så vidare, men det är ändå inte inbyggt i kulturen, och då räcker det inte med att säga det, utan det handlar också om att man verkligen agerar utifrån det och ger så att säga människor de här befogenheterna. Det finns ett bra exempel som är bara för några månader sedan, en kund till Microsoft som använder Yammer, som ett flygbolag, australiensisk Qantas, som där helt enkelt en av besättningsmedlemmarna konstaterade på att en viss flygning så såg han ett mönster att de klagade på menyn där på den flighten. Och vanligtvis är det sånt här som, ni vet, den här typen av feedback från passagerare. Visst, det finns säkert en officiell process för hur de ska liksom mata den här informationen tillbaka, men den fastnar och den hamnar någonstans, och den kan hamna i någon idélåda. Eventuellt så plockas den upp på något forum och något möte som man har en gång per år i förbättringsarbete och sånt där. Men det duger inte i det här avseendet. Det här är någonting som det är färskvar och så vidare. Och han bestämde sig att han skulle göra någonting åt det, så han postade detta i deras Yammer-nätverk. Och där fanns alla tänkbara individer med, bland annat de som ansvarar för distributionen av mat och tryckandet av menyerna, men även köket och liksom de ansvariga, så att säga, kocken och de som är ansvariga verkligen för att ta fram det här då. Och de reagerade omgående på det här, och inom 3 dagar så hade de en ny meny på den här flighten. Endast 3 dagar tog de. Och det handlade om att rätt personer fick rätt information och kunde fatta självständiga beslut och göra någonting åt det. Men i en traditionell värld, det här ska gå liksom upp genom hierarkin och så vidare, så hade det här antagligen aldrig hänt. Så det är ett väldigt bra exempel på hur detta realiseras då. Den tredje är, man pratar om yttre belöningar kontra inre motivation. Och det vet vi att företag idag, inte minst vårt eget, är mycket uppbyggt kring det här. Att man har tydliga mål och man har prestationskrav, så att säga, som man ska uppnå. Sen så belönar man dem, och det är sättet som man motiverar medarbetare. Och det är inget fel med det i grunden. Men om man har en övertro på det, så att säga, i en värld där kanske målen inte är så förutsägbara. Och där man för ofta sätter upp mål som sedan kanske borde varit någonting annat, och kan det bli kontraproduktivt. Man kan till och med hamna i ett läge där man säger att nu vill vi se att ni driver förändringsarbete här och så vidare, men man bestraffar experimentella försök att hitta nya sätt att nå resultat. Och det är ju inte speciellt bra. Det är ju inget speciellt tydligt ledarskap, och det här är ett vanligt problem. Att man säger det att vi vill se att ni tar egna initiativ och tar risker och så vidare, men systemen är fortfarande där och belönar egentligen bara att du gör precis det som står i ditt schema och ingenting annat. Men de som har lyckats, de har hittat former för att göra detta. Ett bra exempel är en livsmedelskedja i USA som insåg det här, att det är nödvändigt för vår konkurrenskraft att vi motiverar människor att de hittar det här. Så man gjorde som ett experiment att man lät ett antal butiker få mycket friare tyglar. Behöver inte fråga om lov, vad de fick göra och så vidare. Och de skapade någon form av bar inne i butiken där de började servera
mat och dryck och gjorde det på ett attraktivt sätt. Och den omsatte bara på kort tid mer än vad hela deras fisk- och skaldjursavdelning var. Och inom kort så snappade ledningen upp där och nu kör man över 100 olika butiker så att säga. Också ett bra exempel på någonting som är startat av liksom innovationskraft som finns nära liksom där det händer då. Och det är precis det som man måste uppmuntra i kulturen, i företagets kultur då. Och den sista är egentligen bara en återkoppling tillbaka till den första, det vill säga att om man går mot en nätverkstänkande snarare än en hierarkisk struktur, kunder och partners ingår i det nätverket. Om man ser det på det sättet istället för det här traditionella att det är några få individer som ansvarar för relationen till kunder och partners endast, så ser man det som att det behöver vara ett nätverk och en community. Men det här är också, här finns ju en fälla, för jag tror att många tänker, ja men vi ofta så finns det ju, har vi ju en exponering i sociala medier och vi får massa feedback från kunder och partners, och ofta blir det ju som någon slags gammal klagomur ungefär. Så att det gäller ju att skapa en community där alla känner att man deltar i en community och delar och känner att man är med och påverkar. Så att det handlar också om att visa liksom med exempel hur man kan skapa det där. Och där finns också ett bra exempel på en kedja som alltså mer som en galleria, en köpcentrum då, där det finns egentligen en mängd olika butiker och kunder i samma fysiska plats. Och de hade inget bra sätt att kommunicera sinsemellan, så de hade ett järnvägsverk för det här. Och det visade sig vara oerhört avgörande i ett tillfälle när de fick någon vattenläcka någonstans. Där plötsligt de kunde väldigt snabbt med hjälp av alla de här olika butikerna och individerna som fanns där som inte jobbade och var anställda inom samma bolag. De kunde väldigt snabbt identifiera spridningen och orsaken till läckan och åtgärda det. Och dessutom då informera alla om hur man följer upp och vilka konsekvenser det blev och sådär. Så ytterligare ett bra exempel på det här får stor användning då. När man får den här gränsöverskridande nätverken mellan olika företag. Så om jag ska försöka knyta ihop säcken här så är det med den här ganska långa bakgrunden, med den viktiga bakgrunden, när man förstår att det här verkligen inte handlar om ytterligare ett tekniskt kommunikationsverktyg utan snarare att de här drivkrafterna finns, så kan man summera egentligen Microsofts vision och strategi att vi vill skapa förutsättningar och lösningar för företag att arbeta som ett nätverk. Och med det ge kunder förmågan att verkligen lyssna in i de konversationer och ta temperaturen och pulsen på det som händer i verksamheten. För att då egentligen förstå också det som inte är uppenbart, det som inte eskaleras, det man inte pratar om, som alla vet om, utan ta de här signalerna tidigt. För då får man också möjlighet att agera, anpassa och så småningom då göra innovativa lösningar för att växa sin affär. Och här finns också ganska mycket matnyttig information. Alltså man har gjort undersökningar och studier som visar det att när man har lyckats med en sån här implementation fullt ut med Enterprise Social så upplever verkligen 76% av de anställda att de har en bättre insyn och bättre förståelse vad som händer i andra delar av verksamheten. Och det är viktigt därför att i en snabb föränderlig värld så att säga så är det ju allt vanligare tyvärr att man både dubbelarbetar och har dålig koordinering mellan projekt och dessutom kanske missar viktig information som kommer från kunder som har varit avgörande för att man helt enkelt inte har den i den hierarkiska strukturen. De som har implementerat det här också kan mäta och se att de har fått en bättre koordinering mellan projekt i 37% av fallen. Vilket ju också är en väldigt bra produktivitetsökning om man tänker. Och den sista är ju nästan häpnadsväckande att det är en sån stark samsyn i att med en sån här lösning på plats så blir vi mer innovativa, vi blir mer snabbrörliga och kan skapa förutsättningar för tillväxt då. Så
Men det här kan man väl säga att det här låter ju bra. Och förhoppningsvis så känner ni alla att det finns liksom ett tydligt värde här. Frågan är då, eftersom det också finns den här risken att man faktiskt inte lyckas med den här typen av implementationer för att det finns de här kulturella utmaningarna om inte annat. Vad finns det då några enkla tips hur man ska rådgöra med sina kunder, hur man ska få det här på plats då? Och det finns det faktiskt. Det finns några tydliga lärdomar just hur man ska komma igång. För det handlar mycket om att ha en tydlig vision och sedan så börja agera. Men börja i liten skala. Och räkna inte med att alla är med på tåget från början. Utan jobba med de individerna så att säga, som brukar kalla dem gröna punkter. Alltså ambassadörer som vill nätverka och som kan fungera som starka acceleratorer av det här nätverkandet. Jobba med dem och se till att börja med någonting som verkligen betyder något för verksamheten. Det finns också en risk och en tendens att en del som gör det här, de tycker att jo, men vi kan ju inte börja hur som helst. Så vi börjar med någon form av projekt hur vi ska bygga om kafeterian så att säga. Och inte för att det inte är viktigt, det kan vara oerhört viktigt, men det kanske inte är uppfattas som strategiskt viktigt för bolaget. Och därmed så kanske man också då sätter den här att ja, det där med enterprise social förstår vi inte är så centralt och viktigt för företaget. Så att börja i liten skala, men för guds skull se till att det är ett viktigt projekt ändå. Och se till att människor då får den här positiva upplevelsen att man löser saker. Man kommer i kontakt med människor och information som man annars inte hade fått. Och kan därmed uppnå resultaten. Och ett klokt citat här från Walt Disney är just att prata med små bokstäver men börja agera. Och det är väldigt mycket i det här sammanhanget egentligen med anspelningen på förra bilden. Att man måste ha en tydlig vision, en tydlig strategi. Men se till att låta det här växa fram och låta det här nätverket skapas då. Och bygg på de här positiva med individerna som kan skapa den effekten. Du kommer inte gå igenom detta i detalj, men det är mer för er information att som en del av uppköpet av Yammer så fanns det en speciell organisation och den finns fortfarande kvar som heter Customer Success Managers som faktiskt enbart jobbar med att följa upp med kunder som har investerat i det här och hur man ska se till att de verkligen får då en lyckad implementation och kan landa det här. Just med hänsyn till det som jag har pratat om. Då. Och det är att ha en tydlig vision på plats från början. Vad man ska uppnå. Och där man har med de här bitarna med den här organisationsförändringen av kulturen. Och utmaningarna som finns. Och självklart också vad man har för vision och vad man vill uppnå med det. I väldigt konkreta termer. Vad är det för produktivitetsförbättringar vi skulle kunna se om vi får det här på plats då? Och sen så kopplar det naturligtvis till affärsvärde. Sen att man har då en ordentlig lansering av det här, som jag sa, börja i liten skala men se till att det är ett projekt som syns och som kan få slagkraft och se till att ha de här ambassadörerna på plats och få igång nätverket om positiva upplevelser. Därför att till skillnad från den publika världen, som vi sa, när vi alla vet att världen har blivit ett nätverk, så är det klart att där finns det ju inget självändamål i att 5 miljarder människor ska vara engagerade i en konversation. Utan där blir det ju mer naturliga kluster. Men i ett företag så är det viktigt att inom ett visst område så vill du inte att bara 5% ska vara engagerade i den. Utan du vill att alla som är berörda av den ska veta att det här finns och vara med där. Och så att det inte blir liksom... Och det är därför så viktigt när man väl har kommit igång och framförallt med den framtiden vi har med visionen kring hur man bygger in detta 365 så kommer det inte heller bli de här informationssilorna då utan det kommer vara spritt. Nu har vi pratat mycket om vision och strategi men jag vill ändå avsluta med eftersom om man tittar på Gartners fina matriser så har de alltid strategi och sen har de förmåga att exekvera. Så jag tyckte det var på sin plats att vi åtminstone säger några ord om vad står vi då i vad vi har gjort och levererat fram tills idag. Om vi då gör en kort tillbakablick här, liksom, vad är det för grund som vi har lagt för vår Enterprise Social Vision? Så förra året i februari
så integrerade vi Yammer i Microsoft CRM. November sedan så annonserade vi att Yammer Enterprise ingår i alla e-planer, alla enterprise-planer i Office 365 för att visa hur viktigt det här är för oss och att det kommer in ut till alla våra Office 365-kunder. Senare i vår här, jag tror fortfarande inte det är klart, men det borde vara egentligen i dagarna, så kommer det också finnas med i våra academic-erbjudanden och i M-planer. Men jag tror inte det här är offentliggjort än. Januari så gjorde vi en förenkling av inloggningen till Yammer från 365 och sist men inte minst så har man även då gjort förbättringar och förenklingar i hur kunder som använder SharePoint on-prem ska kunna använda Yammer som bara är en molntjänst då, men i en integrerad användarupplevelse. Men ovanpå den här grunden så har vi också tre tydliga byggstenar som är viktiga och som vi har levererat på. Och det ena är Office Graph som George kommer prata om alldeles strax. Och jag kommer inte gå in på några detaljer kring det, men det är en oerhört viktig del i det här som helt enkelt kommer från lärdomar som vi hade med Yammer och Enterprise Graph, som handlar om att man helt enkelt kan fånga upp beteenden och signaler i verksamheten som man sedan då kan göra kraftfulla lösningar kring. Så man förstår faktiskt hur de här nätverken ser ut med hjälp av data på baksidan. Och det kommer George prata om. Men det handlar ju egentligen om relevans och kontext som alla pratar om idag är så viktigt i ett sammanhang, i en värld med så mycket information och så snabb förändring. Hur kan jag få vettig, vad vet jag vad som är relevant för mig och vilket sammanhang som man ska ta del av det här. Och Office Graph handlar precis om det, om att nyttja den informationen som finns i Office 365. Tvärs över då de här olika delarna. Men jag ska lämna det till George. Den andra delen, det är att vi har gjort utveckling av gruppupplevelsen. Vi har ju grupper i SharePoint och det finns grupper i Yammer och det finns ju distributionslister i Exchange och så vidare. Och det här är en oerhört viktig del eftersom det är också inom social, alltså inom Yammer så att säga, så är den här gruppkonversationen oerhört viktig liksom i att få effektivitet. Men vi vill ju att det ska hänga ihop. Så vi har helt enkelt harmoniserat grupper och profiler och kontakter, konversationer i 365. Så att man får en harmoniserad upplevelse där grupperna från Yammer syns även i Outlook och man kan starta en grupp både från så att säga Office 365 Outlook eller från Yammer eller från SharePoint och man får då en newsfeed, man får en inbox och man får ett bibliotek med dokument så att säga, så vi får liksom en integration tvärs över då. Så att man har redan kommit en bra bit på vägen även om det här arbetet naturligtvis fortsätter då. Och den tredje är hur vi skapar sociala upplevelser som en del av som är mer som en integrerad upplevelse. Och där har vi ju som sagt, som nämndes där, det finns en Yammer-integration i CRM som man fortsätter jobba på. Men det är även andra upplevelser, inte minst den som visas på bilden här, som visar hur man har en Yammer social newsfeed inne i en Office 365 dokumentupplevelse. Där man kan vara flera personer som har tillgång till, i det här fallet en PowerPoint, Converter Word, något annat i Office 365. Och där man då har en newsfeed som gör det otroligt mycket mer levande när man pratar om att göra samarbeten över dokument. Det finns ju som ni vet de här kommentarsfälten till exempel i PowerPoint idag. Men det här blir någonting annat där mer handlar om att ge snabb feedback och dela på det sättet. Det som också kommer i en framtid är ju Lync och Skype-integrationen. Det har varit mer avancerat och svårare egentligen att åstadkomma det, därför det dröjer, inte för att det är mindre viktigt. För att då få den här kompletta egentligen bilden av hela spektrumet av social över hela vår plattform och alla våra tjänster.
Får jag tacka för mig?